Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det onsdag och vi ska köra på en vlogg idag. Vi är just nu på Klarbergs ridklubb och ska rida. Det är fruktansvärt väder ute. Typ snöblandad regn. Så att vi var tvungna att åka till ridhus idag. Vi ska även åka till ridhus med dockan sen om inte klockan blir för mycket. Nu är klockan 12 och vi ska göra en video till kanalen som kommer upp. Ja, när ska den komma upp? Om några dagar. Men den här vloggen kommer upp antingen idag eller imorgon. Men vi kommer alltså inte filma sådär jättemycket nu när vi rider. Utan det får ni se i den kommande videon då. Men ni kommer få se sen när vi åker iväg med dockan. För att ni har klagat på att inte dockan är med så mycket. Så att idag så ska hon få vara med lite grann i alla fall. Så vi går ut i det här hemska vädret och börjar fixa i ordning honom. Så kör vi igång helt enkelt. Så jag tänkte göra en liten voiceover här på mina ridpass med både Harry och dockan. Det blir inte många klipp med Harry i och med att jag gjorde det sämsta ridpasset någonsin. Jag fick inte med honom, alltså någonstans. Alltså det var verkligen superdåligt. Det var meningen att vi skulle spela in en video och hoppa och sådär, men nej, han var inte med mig. Och så jag fick avsluta honom med att bara göra massa skänkelvikningar och bara försöka lossa honom för att han var så stel. Så att nej, det var inget höjdapass. Så att det var de klippen ni fick se på honom. Men dockan däremot, hon gick som en klocka. Ni ser, hon är flackig i formen. Och jag brydde mig inte så jättemycket om det. Utan jag fokuserade endast på att hon skulle vara lugn. Och hon skulle vara med mig. Och hon var så duktig. Alltså hon hetsade ingenting. Alltså jag förstår att inte ni förstår någonting nu egentligen. För att ni kanske inte riktigt har sett hennes explosionssidor. Men jag har inte kunnat skritta henne efter jag har galopperat. För att hon har exploderat så mycket. Så att alltså det här var helt... Jag bara satt på henne och bara wow, wow, wow. Fort jag saktade av eller fort jag gjorde en galoppfattning. Alltså hon... Nej, hon var så jäkla rolig. Så att det här var helt otroligt. Och... just det att liksom hon, jag behöver inte ens, alltså jag ger henne bara en galoppfattning och hon bara liksom rullar in i den utan att alltså typ skena iväg, vilket hon brukar göra. Så att det här var, nej, alltså jag är så stolt över henne. Så att vi har ju anmält oss till en payride, samma som vi ska göra med Harry, en letseta bara, så att hon ska få ut och visa upp sig lite. Visa hur fin hon är. Kolla, alltså hon har ju så fint steg. Min lilla spanska pony. Oh. Men alltså ni ser ju liksom hur lugn och fin hon är. Sen ja, hon är flackig i formen. Men det gör ingenting. Just nu, det gör ingenting. Hon får bygga upp. Och hon har blivit så mycket biffigare. Ni ser ju, hon är riktig penny. Så jag är kalasnöjd. Tack i tag! Jag vågar sådär jättemycket. Men... det blev inte riktigt som vi hade tänkt för att vi skulle göra en video med Harry. Men den videon blev inte av för att alltså han var så stel. Så jag fick verkligen rida. Oh, förlåt, det är typ motorväg här utanför. Oj. Det är... nej, han var så stel. Så jag fick verkligen inte... nej, det gick inte. Så jag fick verkligen bara kämpa med att rida igenom honom. Han lossnade rätt bra till slutet. Men ja... men så åkte vi ju med dockan nu. Alltså hon har aldrig gått så här bra alltså. Så jävla häftig att rida. Så jag är jättenöjd. För det är nog hon med. Nu ska vi tillbaka. Och så ska jag fixa alla grejerna. Och så ska vi raka henne. Så ni ser ju, hon har rätt tjock päls. Hon är väldigt svettig. Så det behöver vi göra. Så vi ska lasta på henne nu. Och så ska vi åka hemåt. Så, ja. See you at home. See you at home. Bra. Puss. Så, nu är det dags för rakning. Och jag ska... sätta upp hennes man först. Tänker ni förstå?
igen. Idag så är det en ny dag. Jag avslutade egentligen vloggen igår, men jag tänker att vi kör en vlogg idag också. Jag fick ändå lite feeling alltså, jag känner det. Jag ska käka nu och redigera en video. Och sen så ska jag åka till stallet och fortsätta klippa dockan. Jag vaknade rätt sent idag, så att jag känner att jag tar tag i vissa grejer nu. Så som att klippa video och käka någonting. Vad ska jag äta då? Men ni ska i alla fall få följa med, tänker jag, på den här videon. Videon. Men det blir lite kul. Det blir lite skoj. En till video. Det var bra att jag fick feeling idag också. Jag har ingen cola. Jag får abstinens. Lite. Det här räcker ju liksom inte långt. Ja, jag ska städa lite här också. Så kör vi igång. Så fångar vi dagen så att säga. Jag... ja, mina katter håller på och löper. Cleo, snälla. Snälla. Snälla, akta dig. Akta dig. I alla fall, det, ja, jag har inte så jättemycket planer mer än att jag... Nu pratar mamma. Jag ska klippa rockan, jag ska försöka ställa mitt skåp, jag ska fixa lite, dona lite. Ja, ni vet, det är vanliga. Jag har en tävling på min Instagram som jag vill att alla går in och är med på. För att det är en väldigt, väldigt bra tävling. Man kan vinna ett set från Ejito med benlinder och schabrak. Vilket är extremt fina grejer. Det är värde 968 kronor tror jag, om jag inte minns fel. Gå in på min Instagram här nere och var med och tävla. Det enda som ni ska göra är att tagga två vänner. Ni ska gilla och prenumerera min Instagram. Så hallå. Hallå, det är bara att köra. Så var med så att säga. Men jag ska i alla fall nu göra det som ska göras. Och sen åker vi till stallet. Så att häng med på den här dagen också. Det blir kul. Alla grejerna och rakmaskinen gick sönder. Självklart, jag tappade den i golvet. Så jag kan inte raka. Så att jag känner att jag behöver ta tag i det här kaoset. Ja, ni ser ju hur det ser ut. Jag skäms typ. Så att vi får börja med att städa. Så det gör vi istället för att raka. Jag får köpa en ny helt enkelt. Men ja, vi får ta tag i det här kaoset. Alltså, oh my god, bara jag ser så. Får jag spasmer alltså. Ingen skillnad egentligen. Så nu är jag hemma igen. Klockan är 19:12. Och jag känner liksom att alltså, vädret är jättedåligt. Det har varit sån här alltså, riktig isgata ute. Så att det går inte att rida i varken paddock eller ute på ridvägarna. Så att hästarna fick vila idag. Jag fick i alla fall städat mitt skåp. Vilket var bra. Sen har jag gjort någonting mer och jag känner liksom att nej, men det får bli så. Nu är jag i alla fall hemma, jag ska gå in och käka middag och så ska jag fortsätta redigera. Så den här videon kommer upp så snabbt som möjligt. Men jag hoppas att ni tyckte att det var kul att följa med. Och glöm inte att vara med i tävlingen. För att den här...
den är bra, den är kul. Det är kul att vinna. Yay. Ja, men tack för att ni kollade på denna videon, så syns vi i nästa.